Okay, alla redo? Ja. Tre, redo. Två, ett. Cowabunga, begin! Många helikoptrar är det? Jag och Biscuit måste vänta på att motorn tänder upp igen. Jag är nästan stalande om man försvann. Det roliga är ju, jag har helt glömt bort hur fan man flyger den här jäveln när jag söker. Om jag ens får på kanonerna så är det ett mirakel. Jag sitter på all onödig skit. Jo, vi ska måste vänta på att Petkovic startar alla vapen också. Just det. Någon är igång och röjer redan, har jag. Ja, verkligen. Kommer hela uppdraget att markeras av kossor som tas av dagen? Det här är kaos. Ja. Var bara cool, lugn. Jag kan bespara er trubblet att flyga på en kossa ger inga poäng tydligen. Jaha. I alla fall inte när jag testade. Det var en... Välde vad han sprängs. Ja. Vad är det ni matat de här med? Ja, de har ätit lite kraftfoder. Lite. Man har ätit typ bomber. Så, då tror jag att jag har satt igång automatkanonen. Testskott är klart och vi är redo. Är det bara med automatkanon eller får man lasta ARAC nej. Också? Nej, nej. Då blir man diskad. Man får inte spränga kossor med ARAC, vad tråkigt. Det kan komma kawabangas där ARAC som gäller istället för kanoner. Ja, då blir det ganska lätt för jag vill påstå. Jag känner att jag ligger något efter dig om det att jag inte skjutit en enda kossa ännu. Jag har inte ens sett en enda kossa ännu. Tänkte jag hända raketer istället. Ja, men liksom uttäckning känns som att det kan fungera bättre för mig i sådana fall. Det beror lite på hur målet ser ut så att säga. Ja, just nu försöker jag att flyga lite lägre så att jag kanske kan se kossorna. Hela det här är ju baserat på ett skript som brorsan skrev efter att vi hade flippat ur lite under påsken. Så att uppdragen byggs av att man sätter ut en trigger zone. Och sen talar om hur många kossor som ska finnas i varje sån trigger zone som man sätter ut. Så att man kan ju göra en jätteliten zon med 1000 kossor i. Härligt. Problemet är att då börjar kossorna stå på varandra, upptäckte vi, så att... De förökar sig! Åh jävlar, jag har bara 16 skott kvar, fan. Du kan ju även se skotten. Det kan ju du också, du har ju en round counter. Ja, men det är här. Jaha, ja. Vart är den då? Vid dörren. Ja, ska man titta ut? Ja, men den är nere på golvet typ. Dags för leverans till Bun Meets Bun. Oh, där! De där lamporna där man tar ner den. Då vill jag inte vad den är gjord för. Ja, jag insåg att den existerar precis nu. Nu blir snygg bonde arg för vi kommer i kamp.
sätter sig i främre sätet. Då låter Petrovic gå bra. Nej. Och Petrovic och George vill inte skjuta kossor heller. Annars skulle det vara jäkligt lätt med George. Det är därför KA-50 han inte med, eller för den kan man stå och hovra och så bara snipa kossor. Jag tänkte fråga varför man inte gav den. Är det du som står där eller? Hör alla andra hoppa i. Det här är lika bizarrt som Moderaternas partiprogram. Undrar om det här representerar någons jordbrukspolitik. Jag tror inte riktigt bära sig igen. Hej. Det är den här persen som bara landar så här. Alltså det finns en massa skämt om som går att dra om det här och jag kan inte ens bestämma mig för vilket av dem som vilket av dem jag ska ta. Oj, ja, då har du många. Ja. 47 skott kvar. Så jag tror jag gjorde så här, jag hoppar in i en gasell och sen hoppar jag in i Apachen. Nej, fel. Vad har vi där? Jag har 4 skott kvar. Kan vi plocka en ko med 4 skott? Ja. Nej. Eller, vi hoppas inte på det, men du kan ju. Oh. Piff säger ja, puff säger nej. Nästa man till ökning. Kan inte jag bara ta den här M4-karbinen och stoppa ut genom fönstret? Nu ska se där. Och enter. Där var skotten slut. Sabotör, söndagsseglare, hindpilot. Vad fan? Du har en väldigt fin den här borta. Vilken är det? Den beter sig lite lustigt efter senaste patchen tycker jag. Apachen. Ja, Heinen också. Ja. Han är så väldigt kunglig. Jag har ingenting. Fem skott. För den som undrar score just nu enligt den här så leder Airfix med 56. Circuit med med markmål. Airfix 28, Circuit 27, Shooter 27, Rabbit 24. Big Brother 22, Biscuit 10 och Sponge 7. Måste man flyga tillbaka för att skaffa nya skott eller? Ja, det tycker jag. Att krascha sin helikopter och ta en ny helikopter, det borde nästan föranleda poängavdrag tycker jag. Det måste vara en ärlig krasch om man kraschar. Okej, jag kan få virus. Det är svåra att se de gynnarna. Ja. Shooter kommer in och begär omedelbar prioritet för omladdning. Ni noterar väl den lilla fina poängen, den lilla fina skylten som blir när man har faktiskt träffat något?
Ja, och det är så jag vet att den här romande kobordellen du har skapat faktiskt innebär att vi har träffat någonting. Ah. Något hård landning. Jag går inte ner i backen ens med det här fältet, men... De vill inte rearma mig. Är det någonting jag missar? Nej, jag hoppar ut och tar en ny. Jag kom på nu vad det beror på. Alla är take off from ground, så flygfältet är nog neutralt. Jaha. Är det där, får man inte bränsle eller något då? Nej. Måste man respawna när man landar? Vi antar det. Ja, precis. Du får hoppa in i en ny helikopter och... Men bara när du landar. Ja. Inte inom. Så inget crash. Jag hörde bara när du landar, så inte in... Som sagt, att krascha med flit avråds. Det är dålig airmanship att krascha. Jag är förvånad att ingen av oss har flugit in i någon annan än. En. Ser du vem på hang här? Jag har slagit på min automatiska flares-dator, just in case. Jag tror inte att någon kommer använda gör-saker, så det är riktigt. Eller robotar. Jag tar ingenting för givet. Kör du på väg in on the range. Respawnar kossorna förresten? Nej. Döda kossor är döda. Det var en svängande kod, ja. Men det finns 400 kossor, så att... Jag har fattat. Jag får öva lite på min position, med andra ord. Det får gälla. Jag flög precis förbi en hind när jag sköt. Ja, jag var också med på den. Heinzen är en luftfara, alltså. Nej. Ah, då står det noll nere i siktet igen. Men 300 hade man inte mindre skott förut. Nej. Ja. Kan det vara 250? Nej, för... Det står väl 300, va? Eller? Ja. Ja, nej, det är för att man har den här extra tanken. Jag börjar misstänka att Airfix enbart har skapat den här tävlingen för att han vill ha ett nytt konsert. Ja, jag vet inte om jag riktigt ingår i tävlingen. Hur skön har ni så höga antal kor? Genom att vi siktar, säkert vi siktar. Kom ihåg att jag måste sikta hela helikoptern, så. Oh. Det är vad jag kallar ditt problem. Det är ändå rätt jämnt. Vad är det? Ja, flera stycken som ligger runt 32 och 35 däremellan. Where's the beef? Alltså, du snor ju precis framför kanonen på mig. Hur många har kollat på toppen? Jag har inte kollat på den idag. Jag kollar på den klar. Jag har inte sett den heller. Alltså, som någon annan i Discorden sa,
när ni tittar på den, välj en biograf med bra ljud, för det kommer förbättra upplevelsen något enormt. Liksom, ljudet är bland det bästa i hela filmen, framförallt under inledande scener. Jag tyckte om den. Är det vanliga eller nya? Nya. Har den redan kommit ut så? Ja. Oh, wow, redan, den hade premiär igår. Jag ska se den med Mother vid tillfälle. Avbryt här, du är på väg in mot... Vad fan då? Jag börjar vänta. Jag flyger. Jag är i vägen eller en bonus. Jag är så glad av att jag satte min trackar på laddning innan jag åkte till Top Gun. Därför jag förväntade mig att jag skulle vilja flyga efter Top Gun. Sen så blev jag påminn om det här. Så då tänkte jag att det var bra. Då har jag ett. Och utan trackar så hade det varit jävligt knepigt att sikta med den här förbannade helikoptern. Är det bara att sätta den till fixt så har du, får du köra som hind. Jag vill inte köra som här. Halva behållningen med att ha Apachen är just... Tretton skott för 13 obetryckiga kor. Jag kan träffa, vill säga. Ja, det är fett. Jag vet inte hur många kor som finns kvar här. Circuit 118. Vadå? 118. Poäng eller? Cool. Circuit har 59 nedkämpade mål och leder ligan. Ja, där var skoj. Jag kan ju säga så här, jag har ändå ingen vilja att vinna det här, så... Jag är nöjd med det konsern jag har. En biscuit i huvudsak som vill byta. Ja, han hade ju chans på Maverick vid ett tillfälle, men han kastade bort den. Jag kastade inte mot den, jag var misslyckad så rejält. Vid något, alltså, egentligen så borde vi ju kalla ett Circuit och Biscuit för Maverick och Iceman, för de bråkar ju hela tiden. Är det för coola callsigns? Maverick är inte ett coolt callsign. Maverick får callsignet för att han inte spelar i lag och för att han isolerar sig från sina piloter. Anledningen till att Maverick och Iceman är coola callsigns är på grund av Top Gun, men i filmens värld så är de inte coola callsigns. Då är de den förolämpning som callsigns ska vara. Förlåt, det är liksom, det är min pet peeve med alla som säger ah, men håll, alla de där callsignen är så coola. Nej, de är coola därför att vi tycker Top Gun är en cool film. Coolare än Bulan och Starbutt i alla fall. Starbutt har personlighet. Jo, det har han, men... Och framförallt så är det jäkligt kul med att veta med liksom hela historien jag fick Starbutt också. Alltså, är det någonting jag aldrig kommer tröttna att lyssna på så är det hur folk har fått sina callsigns. Det finns en hel jävla hemsida som listar olika callsigns och historierna är så jävla roliga. Jag måste ha sett rätt B ut och... Va fan, jävla kojävel! Kanske inte en ko då. Kanske en fläck. Jag höll på att gå på näsan i marken och så bara drar man kollektiv i ren halvpanik sådär och så... Ja, den där hände nästan mig också.
Helt plötsligt så är man i stratosfären. Ja, alltså det gäller ju verkligen att lågsniffa för att få lite kossor. Hur lång tid tar det innan det blir vitlök? Ja, det är när alla kossorna är borta. Det är 100 kossor i varje område. Ja, jag kan inte se någon Big mer. Brother leder med 72, sen kommer Strucker med 68, Airfix med 60, Rabbit med 45, Shooter med 38, Biscuit med 37 och Sponge med 14. Yay! Fan. Jag måste flyga. När första runda färg? Det märker du. Jaha. Jag satte den på en halvtimme, men det är ett litet experiment. Det kanske ska sätta den på 20 minuter eller 15 minuter nästa gång. Det beror lite också på vad vi gör. Ja. Vi ska ta någon annan utan däck. Ja, jag är med lite. Shooter iväg. Fan, det ser rätt dammsuget ut här. Åh, jävlar! Jävla pasch rakt framför näsan på mig. Jag är oskyldig. Dessutom så stod den liksom rätt upp och ner. Så jävla... Det kanske kan vara jag. Kan man se på självställningen om den är en speciell datortyp som... Nej, jag funderar på om jag kan sortera ut det från datat som genereras. Datat finns ju liksom. Ja, det står ju vilka fordon man använt för. Ja, precis. Så man kan ju koppla poäng till helikopter. Så att Heinz har fått dubbla poäng. Nej, men jag kan ta reda på hur många poäng i snitt en Apache... kontra en Heim, kontra en Gazelle. Nu hade vi ingen Gazelle här, det var ju synd. Jag hoppas att Vision skulle vara med, men... Det intressanta är att en Gazelle med dörrkulspruta skulle antagligen vara väldigt effektiv. Ja, men herregud, en Huey med Flex Gatlings hade ju kunnat varit jätteeffektiv också. Ja, tack. Men det är inte, det är inte poängen. Är det korna som är poängen? Ja. Precis, det är korna som är poängen. Där har jävel gömt sig in i skogen också. Ja, alltså, jag märkte det på ett av fälten att de hängde gärna i treeline. Där smälter vi. Som heter så. Två kossor mindre. Coming around for another pass. Man måste landa borta vid flygfältet, antar jag. Svar ja. Eller rätt sagt, det ska göras ett allvarligt försök att landa på flygfältet åtminstone. Fan, här är ju helt tomt. Uppenbarligen inte. Finns två kossor kvar på den här? Vi måste ju få ta beras på den här jävla ängen. Man får inte poäng för att man tar sista på zonen, eller? Nej. Alltså, jag är förvånad över att bitarna från den där kon inte satt sig i motorn. Det är liksom på den nivån vi befinner oss just nu. Och det roliga är, jag följer efter en annan Apache som inte skjuter och bara liksom... Ja, men det är ju jag som inte ser några kossor. Jo, jag ser dem alla! Nej, det är ditt ställe ni har biskut. Nej. Det finns ju massor av kossor här, hur kan du inte se dem? Fan, jag träffade kossan i alla fall. Fullt upplagat när jag kraschade. Vad sa du? Fullt upptaget med att krascha. Öfant. Men de smälter också väl in i terrängen.
Slut. 1-4-6 ammunition kvar. Och mellan träden. Det kommer gå dåligt. Och så är det en bil där borta som bara, vad fan håller de jävla amerikanerna på med nu då? Det här är liksom en nivå i Far Cry. Finns Far Cry. Farm Cry, ja. Jag bara, vad är Farm Cry? Det finns väl ingen som heter så. Det finns, alltså det. I Far Cry 6 finns det en nivå där man ska köra över en massa tjurar. I alla fall om jag kommer ihåg den rätt. Jag, alltså det är så mycket. Nej, det var i Far Cry 5 som den nivån fanns. Oj. Alltså man skjuter en del i blindo alltså. Inser ju bör man bli på sikta med den här nu. Ja, alltså som övningssynpunkt med automatkanonen så är det här guld värt alltså. Oh, ja. För man lär sig att siktet inte, är ju inte att lita på, utan man måste kunna bevittna nedslagen och gå därefter. Oh, ja. Det finns åtminstone ett fält som har vit rök i alla fall, men det är inte det här fältet. Ja, det är ju bra jobbat. Eller så var det någon som har kraschat och jag tittade på en skorsten. Båda är lika tydliga. Nej, det är grönt på alla. Ja. Ja, då var det skorsten. Det finns en ko kvar på fältet längst västerut. Man får inte poäng av att bara jaga en. Här, där står det. Vi ska inte flyga även. Jag ser den. Nu är du vitrök på ett fält. Bra jobbat! NEJ! Target! Jag är den U... Wow, de här går jättelångt bort. Ja. Jag är omgiven av fientliga kossor som inte vill mig väl. Eld... fri eldgivning. Alltså, inser du det låter? Jag är omgiven av fientliga kossor. Ja. Jag måste ju motivera det faktum att jag dödade dem på något vis. Ja. 43 skott innan jag behöver gå och fylla på. Nu visar vi. Då flyger vi till nästa. Alltså det finns ju inte så mycket kreativt kvar. Nej, vi har varit effektiva. Ja, det var kul. Men vi behöver snart närma oss en halvtimme också, va? Jajamän. Det borde vi. Jaha, nu är det vit rök på närmaste fältet här i alla fall. Ja, det är två vita. Två vita. Ja, jo, vi ska börja förbereda det är snabbast. Ja. Ska alla Apacher vara på samma ställe? Självklart. Alltså jag har ju nästan slut på ammunition, så jag... Det var den sista där. Nej. Det finns en kvar i närheten av vägen där, antagligen i träden. Så om ni lämnar den till mig så kan ni flyga vidare. Jag vet inte vilka pratar du med. Nej, ja. Alla. Så är det en där borta med sista. Jaha. Ja, det känns som vi skulle ha haft fler kossor den här omgången. Nej, jag tror faktiskt att det här var en rätt okej tidsrymd på det här uppdraget, måste jag ändå säga. Jo, men nu missar ni ju slutet. Eller det finns kanske några kossor kvar i den där gröna där borta. Det är en. Bokstavligen en kossa. Sekunder kvar.
Fan, jag gick från etta till trea. Ja, klantigt. Jag är ändå nöjd med att jag kom över 50. Men Biscuit fick den. Den sprängdes. Ja, den sprängdes. Ja, men det är det som var det roliga. Alla kossor sprängs ju Kawabanga. Ja, vi flyger väl tillbaka och landar. Jag får att Shuro flyger tillbaka och landar. Alltså som social samvaroflygning är det här oslagbart, får jag väl inte säga. Ja, det är ju inte sådär jätteseriöst. Nästa Kawabanga-uppdrag, då flyger vi Su-25T. Härligt. Med vilka vapen? Automatkanon. Det är inte omöjligt. Det ska jag se till att inte missa alltså. Kanonpoddarna eller... Nej, den inbyggda. Inbyggda. Det är lite... Poängen kanske inte blir riktigt lika höga den omgången som den här. Det vet du fan. Vi kanske klarar oss bättre än vad Wagner gör i Ukraina. Jo, Biscuit som Marisa. Jag har inte på P51, för jag kan den. Vi kanske kör någon Warbird någon annan gång. Ja. Fast det blir lite sådär, jag har ju bara Mossin då. Ja, jag förstår att det inte kommer, men jag väntar på Freedom Inc. för jag kan P51. Kör du på väg in mot fältet? För kontrollerad kraschlandning. Ooh, Avieras! Precis att jag kan. Och sen en Jotunheim. Jag gick inte in för finaste landning i alla fall, det är tur det. Två idioter, var din heim alltså. Sjur du på marken?